Snå älskling, vad tycker du om den där träden där borta? Nej gud, de är ju alldeles långt från varandra. Ja, men hur vet du ens att de kommer gå igenom här? Bra tänkt. Vi måste fixa ett bete. Ah, vilken bra idé. Du är så smart. Jag vet. Så hur har du tänkt locka hit dem? Jag tänker. Jag har det, de är ju scouter och vad är scouter? Miljö. Mm. Mm-hmm. Så ifall vi tänder eld så kommer de ju springa dit för att släcka så det inte blir någon skogsbrand. Ja, ah, det är en helt fantastisk idé. Jag vet. Ska vi fortsätta? Mm-hmm. Så, vad ska vi göra resten av dagen då? Ska vi inte gå så att vi kommer framåt? Skulle vi kunna göra? Fast jag tycker vi ska vila lite. Ja, sant. Men vi är ju ändå ganska tidspressade. Äsch, det löser sig. Vi kan lägga en lek! Nej, det låter jobbigt. Ja, vi skulle ju faktiskt vila. Alltså hörni, är det bara jag eller luktar det rök här? Det är inte bara gröten i mikrofonen. Nej, jag känner definitivt eldrök. Ja, jag känner nog också det. Mm, faktiskt. Vi borde gå ut forska. Okej då. Kolla, jag sa ju det. Ja, det där är ju definitivt en eld. Hur kom den hit? Ibland när lättantändliga saker blir väldigt varma så spontant antänder de. Vad är det som händer här? Jag vet inte, varför skulle det annars vara en eld här ute? Men det är ju jättekallt. Inte där. Sant, det brinner ju. Exakt. Borde vi göra något åt den? Kanske slänga pinnar på den som blir större? Det låter som en bra idé. Vi kör. Nej, nu är jag tröttnat. Ja, vi borde gå tillbaka. Ska vi släcka åt undan elden innan vi gör det kanske? Det är inte vår eld. Ja, sant. Det är ganska otrevligt att släcka någon annans eld. Ja. Va? Va? Vad håller de på med? De ska ju vara scouter, inte några pyromaner. Det är makabert. Allt hopp ute. Nej, vi kommer inte kunna stoppa dem nu. Nej men älskling, det är lugnt. Det kommer lösa sig. Tror du? Jag är övertygad. Alltså, vad mer vill scouter ha? Märken. Märken som Gant, Boss, Louis Vuitton kanske. Finns det några andra märken? Nej, tror inte det faktiskt. Så har du något mer i? Så alla de här kläderna? Ja, självfallet, men jag menar att vi kan lura scouterna med. Alltså, vi kan ju ta den här västen, men den är dyr, men kommer jag frysa? Ja, nej, det är lugnt. Du kan få min jacka istället. Då kommer ju du frysa. Inte så länge du inte gör det. Så, vad gör vi nu? Jag tror jag har det. Det här är verkligen inte schysst. Ja, du har sagt det. Ja, men det är ju faktiskt sant. Men vi måste fortsätta gå. Hörru, Malte, fick du med dig julgranen? Ja, den ligger där i bananlådan. Nice. Hörru, kolla, någon verkar gilla att fälla här. Inte särskilt bra jobbat då. Nej, repen verkar vara för tjocka. Och för tydliga. Det är en knut här som gör så att den inte fungerar. Så här borde den funka. Vad antiklimatiskt. Verkligen. Jag skulle vilja veta vad som skulle kunna hända om någon stod i cirkeln. Ja, sen hade jag antagligen skadat sig. Jag tror att ingen gjorde det antar jag. Det vore ju lite kul att se. Eller? Nej, det gör jag inte. Jo, jag vill se gärna. Ja, jag vill se det här. Wish! Oh!
Nej! Nej, Malte! Någon gör någonting! Malte, du är för tung! Släpp släpet, Malte! Du vet att den ska göra det! Va? Varför då? Släpp, att far går alltid ner med sitt släp! Önskriften som inte stämmer! Gör det! Inte som förväntat, men ändå en vinst i mina ögon. Borde vi inte känna oss ledsna för vi precis dör ett barn? Älskling. Vet du hur många som dör i vår fabrik varje år? Ett till är verkligen inget problem. Nej, förstås. Bara 4 kvar då. Vi har samlats här idag för att säga farväl till Thomas Malte Gustafsson. Han var en fin man. En man av heder och arbete. Malte var en hedlig och hårt arbetande. Ni kanske märker att stämningen är lite ner idag. Maltes plötsliga död träffade oss alla väldigt hårt. Han var så ung. Alltså, nu kommer nog orkan behöva ställa in hela resan bara för Malte. Ja, så jag förstår inte hur de ska kunna fortsätta efter det här. Nej. Jag minns fortfarande första gången jag såg honom. Det var där på det orkanmötet för några avsnitt sen. Ja, alltså, julkalendern kommer inte vara detsamma utan honom. För att kunna gå vidare från det här så ska vi nu hedra Maltes minne genom att göra det som han skulle veta att det skulle gjort. Nämligen att öppna dagens lucka. Oj, vad vackert. Det är Maltes släpp. Vi säger nu farväl till Malte. Farväl, Malte. Hej då, Malte. Adjö, hoppas vi ska se en prequel.